Till att börja med, det var nära till att det blev ett mål från halvplan för din del. Ja, det var nära. Vi fick en bra träff och såg ut som det skulle gå hela vägen. Men ribban var vägen, det var tråkigt. Du försökte väl en gång tidigare också? Var inte riktigt lika långt den gången där i början på matchen? Nej, precis. Jag fick en bra träff där, men strax utanför. Och det var lite längre ifrån, men den där var nära. Vad hade du tänkt när bollen seglade? Det var ju ett gäng sekunder. Ja, bara hoppas den går i, tänkte jag. Men nej. Sätter den i andra istället. Kände du som David Beckham? Nej, jag hade snackat lite med Tranberg innan och han trodde jag skulle nicka från halva plan i mål. Men så jag tänkte, jag provar. Hur tänkte han att det skulle gå till? Nej, det vet jag. Vi får fråga honom. Vi får fråga om en analys på det från Robin, yes. Tranberg. Du, annars så leder ni den här matchen med 2-0. Vad har ni gjort bra kort från den första halvleken? Ja, vi spelar bollen och hotar dem bakom. Deras backlinje står ganska högt och Pau Silva är sugna där inne. Så att vi kommer komma till många lägen om vi fortsätter så här i andra. Tack så mycket. Tack.